Men nu så har vi ju någonting otroligt spännande att ta upp. Mm. Ett härligt djurklipp, det har ju hänt förr i det här programmet. Men nu snackar vi om något helt unikt. För första gången någonsin så har man fångat en nyfödd vithaj på bild. Ja, det... Så är det, kolla. Ja. ABC News som rapporterar om detta. Vi har lite bilder också. Det skedde utanför Santa Barbara vid Kaliforniens kust. Och det var en fotograf som brukar ta naturbilder som lyckades fånga detta. Och det här är då tydligen helt unikt. Att det aldrig... någonsin tidigare har förevigats. Nej, det är korrekt. Fotografen själv beskriver frågan om vad vithajar föder sina ungar som en av de heliga gralerna inom hajforskningen. Och då fattar man ju att det verkligen är något alldeles speciellt. Ja, men vi har alltså, med oss... vilka häftiga bilder. Ja, ja verkligen. Hej biologen David C. Benvi. Välkommen till programmet. Vad är grejen då? Varför är det här så unikt? Ja, det här är ju första gången som det här observeras. Det här är ju i princip en vithaj som har precis fötts och simmar upp till ytan. Och det är helt unikt. Men hur kommer det sig att man har gjort, att man har lyckats med det här tidigare? Vad är utmaningen så att säga? Vithajar är ju väldigt ovanliga och de lever långt ute till havs. Och vi har haft lite hypoteser omkring var föder de sina ungar, kanske långt ute till havs eller nära kusterna. Så det här är ju en indikation då på att de faktiskt föder vid kusten. Och eftersom vithajarna är så få så är det helt enkelt så svårstuderat. Så vi kommer, det här är första gången helt enkelt. Och vad känner man då som hajbiolog? Ja, det är helt fantastiskt. Och det som är lite häftigt med just de här bilderna som vi ser, det är att den har en vit hinna över kroppen. Så det betyder att den precis har lämnat livmodern då på sin moder då. Man fattar inte hur stor den är. Hur stor är en hajbebis? När de föds, de här vithajarna, är de ungefär 1 meter till 1,5 meter. Så just den här nyfödda vithajen var ungefär 1,5 meter. Vad tror du att det här kommer få för betydelse framåt nu då för forskningen kring hajar? Just för vithajen i Kalifornien så kan det innebära att man skyddar just det här området för till exempel nätfiske eller att man försöker på annat sätt skydda området eftersom det är viktig plats då för vithajen. Och vad säger det här då om man nu kan tyda att hajar då uppenbarligen föder sina barn ganska nära kusten? Vad säger det? Ja, det säger ju att det finns en väldigt stor risk för interaktioner mellan människor och vithajar. Och vi har ju historiskt sett det också i det här området där det har varit en del hajangrepp. Och vad händer med de här mödrarna då, de här vithajsmödrarna efter de har fått sina ungar kan man ju fundera över. Vad gör de sen och så? Men det är väldigt spännande och helt unikt och otroligt ovanligt att vi får se det här för första gången. Spännande upptäckt. Stort tack David för att vara med och berätta det. Om detta. Ja, 1 meter är de alltså när de föds. Det är inte litet. Nej, det är inte litet. Men den var ju faktiskt väldigt söt, tyckte jag, när man såg den simma omkring där. Men jag hade också blivit lite rädd om jag hade stött på den. Ja, det hade nog jag också blivit.